Har du lyckats få Tapsa att avstå från korven? Frågade jag medan jag tittade igenom Rikas klädförråd. Det var en stilfull liten kvinnas, många långa snäva kjolar och tröjor av natursiden, men även ett par märkesjeans och en college-tröja från Världsnaturfonden. Jag kan inte tvinga någon, men Tapsa har insett en hel del saker. Rika gick fram till bordet och drog ut lådorna. Den där Wang har redan gått igenom allt. Har man börjat misstänka mig sedan dess? Jag skakade på huvudet och gick oberörd igenom lådorna. Rika hade rätt att vara närvarande när man gick igenom hennes rum. Jag var inte förvånad över kondomförpackningen i översta lådan. Inte heller nästa lådas praktfulla samling smycken. Vid den sista lådan stönade Rika till. Titta inte där, det är så dumt. Jag öppnade lådan i alla fall. Den var tom, förutom ett enda föremål. Fotot hade säkert tagits under en operaföreställning. Det antydde åtminstone scensminket, den vida kjolen och det svarta håret som kammats till en hög frisyr. Munnen log, men ögonen hade klippts ut och vid hjärtat var det också bara ett hål. Jag kände inte igen kvinnan på bilden, men att döma av hennes yrke och Rikas reaktion måste det vara Susanne Holzinger, Tapio Holmas före detta fru.